Då är jag tillbaka här igen och jag tänkte att jag kommer ta lite mer övergripande, försöka sammanfatta det som har sagts hittills från Kristoffer och Åsa. Det har ju varit en hel del detaljerad information om dels vad vi gör bakom kulisserna på våra myndigheter och också vad som krävs för att vi ska kunna ingå i en samverkan för digitalisering av arkiv eller andra handlingar eller ens för att kunna ta fram en kostnadsberäkning till era ansökningar. Åsa har också visat hur registerdata och forskningsdata skiljer sig åt, där det ena är något som det forskas på, det andra är ett resultat av forskning. Båda grupperna behöver ju ändå hanteras enligt FAIR-principerna för öppen data. Det här har bland annat resulterat i att finansiärerna kräver att en forskningsprojekt innefattar en datahanteringsplan i samband med att projektet startar upp. Och där ingår ju då uppgifter om långsiktigt bevarande av data och syftet är återanvändande. Och det i sin tur blir då en fråga som måste lösas mellan parterna som ingår i samverkan. Det är ganska många deltagande på det här seminariet, 200 ungefär. Och det är en stor blandning av aktörer, allt från forskare på universitet till handläggare på kulturarvsmyndigheterna. Så för att bena ut den här processen så att vi alla liksom går framåt i samma takt och med samma syn så tänkte jag gå igenom de olika stegen övergripligt. Där både då en projektledare och en kulturarvsinstitution ingår. Men först så tänkte jag vinkla och titta lite på finansiärerna. Vad förväntar de sig av en ansökan? Ja, de förväntar sig att ni har läst utlysningstexten och den är oftast ganska lång. Men ta er tid och gör det för att där finns det oftast instruktioner för hur man kan ingå i en samverkan. I alla fall om det är en utlysning som lyfter upp samverkan där det till exempel kan stå att vi med fördel ser samverkan. Använd de här vägledande frågorna eller annan guide för som granskarna har som checklista för att se så att allt som de behöver för att kunna granska din ansökan och poängbetygsätta finns med. Saknas det till exempel underlag för att besvara ett antal frågor, då blir det svårt för dem att kunna bedöma den på ett sakligt sätt. Se över budgeten med ekonomiavdelningen. Det är inga svåra budgetar ofta som finansiärerna har, men man behöver ändå se över dem så att man inte missar någonting. OH till exempel, det händer. Och var ute i god tid. Finansiärer tillåter väldigt sällan kompletteringar eller efterregistreringar. Och ute i god tid betyder då också att bjuda in medverkande forskare i god tid. För att om inte de godkänner och lägger in sina uppgifter, då kan man inte registrera en ansökan. Kolla också på sådana här kolumner som övrig personal. När det är ett digitaliseringsprojekt så behöver man oftast tekniker och så vidare. Och de lägger man in under övrig personal. Och se också till så att medelsförvaltaren finns med i listan. Finns inte den med i listan så kan man inte lämna in en ansökan. Och en annan sak också, det är ju att skicka inte in ansökan 13.55 om deadline är 14.00, för då är det högt tryck. Och har ni då inte kontrollerat i förväg genom den här kontrollknappen som finns att allting är med utan kommer på det då är det ju ganska kört liksom. Så att, det är synd, då får man kanske vänta ett helt år. De olika finansiärerna har ju personal som jobbar med utlysningarna och det finns oftast e-mailadresser i dem, telefonnummer, en del har chatt också. Använd dem, de finns där och har avsatt tid för att svara på frågor. Och sen sist då så skulle jag vilja ta upp den här frågan med vad finansiärerna inte kan göra. De kan inte förmedla kontakt till kulturarvsinstitutionerna. Man kan inte som forskare ringa till exempel RJ eller VR och fråga om tips och råd på vem ska jag vända mig om på Riksarkivet eller Kungliga biblioteket. Man kan göra det, men det är inte deras ansvar att svara på det här. Och det är ingenting de heller ska göra. Utan den kontakten måste ni ju ta själva. Och det är därför vi har det här seminariet bland annat. För att öppna upp för att vi ska få den här samverkan. Och då har vi olika former av samverkan. Och det är framförallt den högre nivån av samverkan som tar tid att reda ut, även om den basala kan vara nog så invecklad då, beroende på vilket material det handlar om. Det var lite det som Kristoffer gick igenom.
Men för digitaliseringsprojekt så tillkommer ju dessutom kostnader för själva digitaliseringen, och det kan också tillkomma kostnader för modellering, infrastruktur och så vidare som ska finnas med i kostnadsberäkningen. Den här framförhållningen måste ju finnas med såklart även med analoga forskningsprojekt där man inte digitaliserar, och det gäller faktiskt även om ni har studenter som ska göra projekt, så måste de också ha en viss framförhållning i och med att det tar ett tag att få fram materialet. Men hur samverkan ser ut handlar ju inte bara om hur projektledaren önskar forma projektet, utan också om det finns resurser på våra myndigheter. Det sa också Kristoffer, det finns liksom ett antal personer som jobbar med det här. Vi har ju inte obegränsade resurser, utan vi måste ju också prioritera. Och det kan ju också vara så att vi har väldigt många projekt på gång redan, där många av oss är upptagna i forskningsinfrastrukturer och så vidare. Och då kanske vi behöver se över frågan om det går att anställa någon ytterligare som kan vara involverad i den här processen. Så när önskar vi att ni tar kontakt då? Ja, Kristoffer sa ju 3 veckor. Jag skulle säga hellre tidigare än så. Inför digitalisering och tillgängliggörande av kulturarvssamlingar 2020 så gick ju Riksarkivet och KB ut med en önskan om 6 veckor innan. Och det här är naturligtvis svårt att möta i och med att utlysningarna oftast bara har öppet i 5 veckor. Så det blir ju lite, vi önskar en sak och för er så blir det naturligtvis svårt. Men utlysningarna annonseras ju som regel ett par månader i förväg på finansiärernas hemsidor. Så det går ju att förekomma det här. De som vi vet har datum nästa år till exempel, det är VR, projektbidrag, forskningsmiljö, forskarskola och ett särskilt projektbidrag för forskning om digitaliseringens samhälleliga konsekvenser. Vi vet också om RJ, projekt, program och infrastruktur för forskning. Och även om själva utlysningstexterna inte är publicerade så ser de ju oftast ganska likadana ut från år till år. Så det går ju att börja redan nu. Och vi hade ju ett seminarium som liknar det här inför digitalisering av kulturarv 2020. Och då sa vår kollega Eva Stensköld någonting som jag tänkte citera nu. Och det är att när utlysningen öppnar, när ni vet att det finns ett datum, börja med ansökan så att den är klar när utlysningen öppnar. För då har ni 5 veckor till justeringar, samverkansfrågor, kontakter och så vidare. Och ta kontakt med oss så fort som möjligt. Om ni går in på till exempel RJ-sidan och ser när projekten ska öppna. Om ni har idéer, kontakta oss så fort ni bara kan. Men den här processen då för att skriva en projektansökan, den går ju lite olika till såklart. Men nu tänkte jag ta en ganska typiskt exempel på hur det kan gå till. Det finns ju då en rad parametrar som gör att en kulturarvsinstitution måste avböja en högre nivå av samverkan, framförallt en resursfråga. Och den största parametern för att en projektledare inte kan få en kostnadsberäkning är att vi inte har haft tid att ta fram en sån. Men så här kan det då gå till, att en projektledare på ett lärosäte identifierar en forskningslucka inför en ansökan och har en idé om ett projekt. Personen kanske har en forskargrupp och vill förankra det och gör det. Forskargruppen tycker att det här går vi vidare med, de kanske är 3 medverkande forskare. Och projektledaren kanske i det här läget förankrar med projekten, det kan se lite olika ut. Och sen så kontaktar projektledaren samordnaren vid relevant kulturarvsinstitution, till exempel mig då vid Riksarkivet. Ja, då ska jag i min tur kontakta relevant personal på Riksarkivet. Det är ändå 400 personer som jobbar där, och då ska jag hitta vem är det som kan just den här frågan och som skulle vara intresserad av att ingå i en samverkan. Jag ska också reda ut en resursfråga. Vi måste utföra en kostnadsberäkning om det är på en basal nivå. Men resursfrågan handlar ju om, har vi personal till det här? Hur ser det ut med vår egen interna FoU-verksamhet och så vidare? Och då måste jag då alltså gå vidare till vår ekonomichef för att göra det här. Sen återkommer jag till projektledaren eller någon annan inom Riksarkivet skulle kunna återkomma också beroende på vem som passar bäst. Och vid den här högre nivån av samverkan då måste vi också reda ut det här som jag tog inledningsvis när vi började dagen.
relevansen för myndighetens uppdrag. Det är ju så att vi har ju de här uppdragen som jag radade upp, och det är att vi ska verka för utveckling av metoder för framställning och så vidare. Vi ska verka för ökad kunskap grundad på forskning och samverkan, och vi ska tillgängliggöra arkiven för forskning och nyttjande, bland annat genom digitalisering. Så att de projekten vi samverkar i på en högre nivå måste rimma med vårt uppdrag, så vi kan inte gå in i precis vad som helst oavsett hur intressant det är. Sen den här processen då, som jag gav ett exempel nu, det kan ju se ut precis hur som helst. Det kan ju vara så att en projektledare egentligen går direkt till en samordnare på en myndighet. Det kan vara så att man ses på ett seminarium, postseminarium, middag, börjar prata om det här, och sen så kan de här vägarna gå lite hur som helst internt. Men någonstans så måste ju ändå den här avstämningen finnas, och att vi drar åt samma håll och att vi också förankrar inom våra respektive myndigheter. Och som sagt, vad det här är absolut viktigaste för oss på kulturarvsinstitutionerna, det är att det går att hitta en relevans för myndighetens uppdrag. Jag skulle vilja backa tillbaka lite till det här analoga arbetet som egentligen Kristoffer då pratade om. Och det handlar ju om allt det här som vi gör innan projektet sätter igång. Urvaruförteckning, vad finns? Framtagning, hur lång tid tar det att få fram materialet? Det kan ju handla om att det är fuktskadat eller vad som helst som gör att man kanske måste göra olika åtgärder innan man ens kan ta fram det. Bevarandeåtgärderna, trean där, det konservatorerna kommer in i hög grad. Bildfångsten, hur ser det ut på tillståndet på de här? Måste vi kanske ha stora åtgärder innan det ens går att skanna materialet? Och det digitala, det bevarandet, myndigheternas regler, datahanteringsplaner som Åsa pratar mycket om. De ska ju inte vara med i en ansökan vanligtvis, men de ska ju ändå upprättas när projektet sätter igång. Så det här är ju någonting man ändå måste komma överens om innan. Och det såklart då med hänsyn till GDPR. Vem har ansvaret till exempel? Och sen så är det också det här med administration och IT-stöd. Även om det är ett mindre projekt så kommer det alltid involvera en personal från myndigheten. Så samverkan är ju ordet här. Hela det här seminariet kan kokas ner till det ordet. Att man tar kontakt så snart som möjligt. Man ringer och frågar om materialet. Vad finns? Vad har gjorts? Vad har inte gjorts? Ta tillfället i akt och fråga också om vad man kan göra för att höja kvaliteten som Åsa pratade om. Saknas det en kolumn som du kanske har? Ja, men vad bra, då kan vi lägga till den. Kan också prata igenom om hur forskningsdata som kommer att produceras ska hanteras, lagras och tillgängliggöras. Det är alltså inte kulturarvsinstitutionens skyldighet att lagra forskningsproducerad data. Det där måste man komma överens om. Och sen de här 10 punkterna som Åsa tog upp. Man kan påminna sig om dem ganska snabbt bara. Uppfinn inte hjulet. Det behövs oftast inte någonting helt nytt. Det finns någonting som går i alla fall kroka arm med. Det kan finnas strukturerad digital information som man kan ladda ner, och sen det här med att höja kvaliteten då, som jag sa. Standardiserade begreppslistor är ju bra, för då pratar vi alla samma språk. Ta reda på vilket filformat som är rekommenderat, för det är också där då kan vi prata med varandra i de olika datasätten. Och sen också att digitala filer är ju inte en A4-sida, utan det är väldigt mycket metadata och annat som gör att den kan hittas och användas. Beständiga ID, auktoriteter, förbered en mall för beskrivande metadata och skapa gärna en fil med definitioner. Och det var ju lite guldstjärna på den, men det låter bra. Så kontakta oss. På KB så är det Kristoffer Natsén som man kan höra av sig till via e-mail eller ringa. På Riksarkivet är det mig, och på Riksantikvarieämbetet så är det för tillfället Inge Mattsson.